Nej, men du nej. I helvete. Du kan hoppa upp. Jag vet som bara spika skit. Det är Kaje. Jag fick på en spik från början. Nej, det är det. Fixa du. Dra studsmattan närmare hoppdåse. Ska ni inte äga dina kybygge? Men du, det är det. Jag kan ju hoppa hem i kransen. Du får studsa då. Nej, men Johan, jag har hamnat längre än mig. Ja. Det är ju lugnt. Det är ju lugnt. Hur långt kan du hoppa? Ah. Du drog en hela skit. Hoppa! Nej. Hoppa! Nej. Ta, hör oss. Nej. Hoppa! Du kanske ska ha kransen också! Vad gör du? Måste studsa när du får studs? Säg till när du hoppar. Vänta, du måste fixa kraven. Dra bara ner den här då. Hallå, backa ihop. Men Johan kan inte ta stöd, så han kan göra det för att komma upp. Nej. Han ramlar ju ihop. Men helvete ska jag måste göra. Jag måste ju...